den enda som kan stoppa mig i den här servern. Jag orkar inte. Oh my god, snälla. Det, alltså kolla Quax. Han farmar med sticky nades och heavy. Jag tog hans heavy. Only 5 minutes left. What? Smash is sensed. Smash is sensed. Men lagga lite mer snälla. Jag kan inte ens reloada just nu, det är så weird. What the fuck? En bungee var det tvungen. Okej, okay. Ett helt mug och en bullet register. Bara för att han har sidearm. Ja, men det är ju balanced. Sidearm är mycket bättre än last word. Ja. Det känns ju balanced. Men Simon, du är tvungen. Det är alltid du som ska döda mig, det är bara du. Legit, det är bara du som dödar mig. Ingen annan. Jag har wasted alla mina smashes där gamet typ. Det är ganska sjukt. Heavy ammo available. Yeah, jag tradar med hammern. Let's go. Oof, woohoo, bitch. Get out of here. Han fick heavy igen! Quax fick heavy igen! Han vinner av heavy!